Jag har jobbat med det här med familjerätt och då har vi pratat om, eller ni har jobbat med bodelning och ni har jobbat om arv. Vissa frågor i boken var svåra, så därför tänkte jag gå igenom dem. Ni kan inte förväntas hålla på och jobba med Nerpod om det, eftersom det går inte att formulera sig Nerpod på det sättet. Och då tittar vi på de frågorna som var svåra. 4-4 kan upplevas som svår i boken. Till en början 4-4-A, men framförallt B. Om vi tittar på A, då var det så att Sune och Eva, de har varit gifta i över 20 år. Och, alltså Sune och Eva. Och de vill nu skilja sig. Huset som de har tillsammans, det är gemensamt giftorättsgods. Alltså det är vad man äger tillsammans. Alltså det man tar in till boet och det man sen äger tillsammans. Man tar ju in giftorättsgods till ett gemensamt bo och sen äger man det tillsammans. Och de har fört, det är ju värt 950 000. Vilket innebär att hälften av det gemensamma giftorättsgodset, huset, är värt 475 000 var. Huset är belånat med 470 000, alltså det är skuldsatt med 470 000. Så då får de dela på hälften av skulderna var. Men Eva har ju ett fritidshus som hon har ärvt som enskild egendom. Så det räknas alltså enligt ärvda balken som en enskild egendom. Och det här huset är värderat till 130 000 kronor. Så att enligt ärvda balken och äktenskapsbalken så får hon det själv. Så att då blir bodelningen så att du tar 475 000 minus 235 så blir 240 000 för Sune. Och för Eva är det 475 000 minus 235. Det blir 240 plus 130, 370. Det är deras bodelning. Den var ju ganska så, det tror jag de flesta har koll på. Jag har fått en hel del frågor om B, varför det blir så här. Och nu ska jag förklara varför. Henrik och Lena då, de har också varit gifta och de ska skiljas nu och göra en bodelning. Henrik tog med i boet fastigheten som är värderad till 800 000. Det är hans giftorättsgods där som han tog med in i boet. Lena tog med en motorbåt in i boet på 200 000. Alltså Lena flyttade ju till Henrik. Henrik hade fastigheten sen innan, Lena tog med sig en båt. Så har det gått till. Tillsammans, gemensamma giftorättsgods där de liksom har anskaffat tillsammans, det är 70 000 var. Eftersom det var 140 000. Lena, hon har skulder på 80 000. Medan Henrik har skulder på 960 000. För att han har 700 000 i skuld på fastigheten sen innan. Och han har kontokortsskulder på 260 000. Så han har 960 000 totalt i skuld. För att när man slår ihop ett bo, då kommer man att räkna på det tidigare skuldsättningen, blir avräknad på den ena personen. Så att man får inte ta över allas skulder, utan man får dela på värdet bara. Är ni med? Man får dela på värdet och gemensamma skulder. Men man liksom tar inte över andras skulder när man gifter in sig med någon person. Utan det får man ta hand om själv. Så att i ett äktenskap så står det tydligt att man ansvarar inte för varandras skulder. Och det är just därför det blir så här då. För att Henrik har ju bidragit i boet med det här. Medan Lena har bidragit med det där i boet. Så Henrik, han har ju inte bidragit med någonting i boet. Han har ju bidragit med en skuld in i boet på 90 000. Medan Lena har bidragit med ett värde på 190 000. Och i och med att Lena har bidragit på ett värde så delar man värdet på två. Alltså 95 000 var. Hon har 190 000 men hon måste ge upp 95 000 till Henrik. Och då får hon minus 95 000. Så hon får 95 000, alltså hälften 190. Han får också hälften 190, vilket är 95. Men han har en egen typ av skuldsättning från det han tog in i boet. Och därför får han bara 5 000. Så funkar det. Att Lena får vara med och kompensera hälften av skulderna av sitt värde. Alltså hon får kompensera skulderna med, genom att ta hälften av sitt värde och hjälpa Henrik. Så Henrik får inte ut så mycket. Hade Henrik haft en ännu större skuldsättning här så hade han fortsatt varit i skuld. Så att då hade inte det blivit så att Lena måste plocka ännu mer.
Utan man delar på det överskottet då tillsammans. Och så får man ta hand om sina skulder själv. Några frågor på den? Nej, vad bra. För den här har hjälpt också er individuellt med en hel del. Så funkar det med den. Då går vi vidare på nästa. Och det är de här Kent och Elisabeth. De har också varit sammanboende i 7 år. Alltså de har inte varit gifta utan sammanboende. Och då har de ju faktiskt så att Kent köpte en bostadsrättslägenhet för 24 000 kronor bara ett halvår innan han träffade Lisbeth. Nu är de sammanboende, alltså inte gifta. Och Lisbeth tog ett år senare sina nyinköpta möbler och flyttade till Kent. Ja. Dessa möbler är nu helt utslitna och anses inte ha någon marknadsvärde. Däremot är lägenheten värd 650 000 kronor. Ja, det är lite orealistiskt. Alltså så bra bostadsaffär kan ingen göra. Är ni med på det? Att på ett halvår så går det från 24 000 till 650. Det ska vara typ, man köpte på sig i Spanien efter alldeles vid finanskrisen och sen så blev det återhämtning. Men i alla fall, det är scenariot i boken. Gemensamt har de båda en bil som är värd 30 000 kronor. Och Kent har under det senaste året köpt en tv och video samt en musikanläggning för totalt 18 000 kronor. Och då är det så här. Bilen. Hej. När man delar upp som sammanboende så delar man bara upp det gemensamma bohaget som man har köpt in när man har varit sambo. Alltså det gemensamma hushållets bohag eller andra gemensamma saker som man båda står som ägare på, typ bilen. Det hade också kunnat stått i den här frågan att en av personerna ägde bilen och inte den andra. Men nu stod det att det var samägd bil. Vilket innebär att när den är samägd och att båda har en äganderätt i bil, man köpte den tillsammans som sambos, då får man 15 000 var där, alltså dela på hälften av värdet på bilen. Det som man har delat på mer, det är bohaget. Inte bostaden, utan bohaget. Det var ju då 18 000 i värde, så får de 9 000 var. Möblerna som de köpte in, de är inte värd någonting nu för tiden. Så de tar man inte ens upp i bodelningen. Så att, men skulle man ta upp möblerna, då kommer Lisbeth att få sina möbler. För hon köpte dem innan de blev sambo. Lägenhetens värde får Kent helt och hållet. För det var hans lägenhet innan de blev sambo. Så sambo, ni förstår att det här med samboskap, om man har barn och är sambo, om man separerar, då kan det vara klurigt i hur en bodelning går till. Men det finns vissa undantagsregler som gör att om man varit sambo under en längre tid så kan man jämka en bodelning så den blir skälig. För annars kan det vara så att typ, ja, någon kvinna flyttar in till mannen i mannens hus. Men det var mannen som köpte huset från början. De bor i lag i 20-30 år och får barn och allting. Men kvinnan får inte ut någonting då för att mannen ägde huset. Sådana scenarion har man ju bedömt som oskäliga. Och därför finns det stöd i sambolagen att jämka då en bodelning så den ska bli mer skälig. Vi ska få titta på exakta paragrafer sen. Så det är det som är stora skillnaden mellan att vara gift och vara sambo. Jag tyckte det var någon som satt där liksom så här. Det är bara att komma in. Välkommen. Är det någon som har några frågor på den? Den stora skillnaden. Okej. Okay. Bra. Då går vi vidare på uppgiften. Nej, det är nästa som blir mastodontuppgift. Nu går vi in på lite arv då. Naturligtvis kommer jag ta andra frågor också om ni efterfrågar dem. Ifall ni har funderingar och frågor. Om vi tittar på arvet här så tar vi 5-3. Hur mycket som de ärver. Och då står det så här på första. Svante och Elisabeth. De har varit gifta över 20 år. Och när Svante plötsligt avlider. Han plötsligt avlider och var gifta 20 år. Tillsammans har de barnen Per och Magnus. Dessutom har Svante genom en utomäktenskaplig förbindelse en dotter som heter Ingela. Så det är en särkullsbarn då, Ingela. Svante och Elisabeth har inte skrivit något testamente. Totalt beräknas hemmet vara värt 950 000. Och då blir det följande. Ingela
kommer att få ut sin arvslott direkt. Eller laglott direkt. Laglotten är alltid den del man har eller hälften av arvslotten. Så nu introducerar jag någonting nytt nu som jag inte har pratat om. Som är. För det går faktiskt att testamentera saker i Sverige också. Men barn har alltid rätt till hälften. De har alltid rätt till hälften av arvslotten tillsammans. Resten kan man testamentera. Och har man fler barn, alltså minimum, har man alltid rätt till det. Hälften av arvslotten. Och dela på den som laglott. Så det går att testamentera bort hälften om man så skulle önska. Ni kommer att se det på den här bouppteckningsförhållandet sen. Men om ni tittar Elisabeth. Värdet var ju 950 000. Så då är det 475 000 då som hon får. Det är hennes del, Ingela. Men de har ju barn också, eller hur? Och, eller får se, det är Elisabeths del. De har ju barn också, Ingela. Ingelas del blir så här mycket, för hon får en tredjedel av den andra hälften. Varför blir det så? Jo, för hon får ut sin arvslott direkt. Och i och med att Elisabeth redan har 475 000 av boet som är hennes eget, så är det då Svantes del som de ska dela på. Det är ju den delen som är 475 000. Och då är det tre barn, eller hur? Och medan Ingela är ju särkullsbarn, så hon får ut sin arvslott direkt, vilket är det där. Medan de andra barnen får vänta på sin arvslott. Hej. De får vänta på sin rättmätiga del, alltså laglotten. Tills Elisabeth dör. Så Elisabeth kommer att få 316 000 av arvet då. 316 667. Medan Ingela har 158 333. Totalt värde kommer Elisabeth ha så där mycket. När då Svante avlidit. Medan Ingela får den här delen. Man kan ju tycka att det är väldigt orättvist att särkullsbarn får ut sin del direkt. Medan barna, alltså de gemensamma barnen, får vänta tills båda föräldrarna har gått bort. Med risk att den andra föräldern blir deprimerad av far runt och spenderar upp alla pengar. Det kan man tycka är väldigt orättvist. Föräldrarna kan komma överens om att göra ett testamente där man tar förtida arv. Så att man testamenterar att alla barn får ut sin del på en gång. Men Elisabeth då, det skulle innebära att Elisabeth har 475 000 och inte får ut någonting av Svante. Och alla barn får ut sin laglott på en gång då. Det kan man göra, men det kan ju vara svårt för Elisabeth att bo kvar i huset till exempel. Några frågor på den? Om ni inte frågar nu så kan ni fråga sen så här. Ja, Jon, kom förbi och hjälp mig om den där. För att det där var lite klurigt ändå. Vi tar nästa då. Lena då hade ju två barn, Urban och Ulf. Urban är död men efterlämnar två döttrar, Viola och Helen. Ulf har två söner, Rolf och Rune. När Lena dog efterlämnade hon 600 000. Ja, då är det så att Urban och Ulf har ju hälften av Lena. Men Urban är ju död. Och Urban har två döttrar då. Och då är det så att då halva boet är Ulfs. Eftersom det är två barn från Lena. Så Ulf får hälften. Men Urban är ju död. Men det innebär inte att Urbans döttrar inte får någonting. Utan de får hälften av Urbans del. Alltså Viola och Helen får hälften av Urbans del. Urbans del var ju 300 000. Han är död. Men barna som han har får ut Urbans del då. Från den här icke-testamenterade bodelningen. Och så skulle det vara teoretiskt också om, ja, vi säger att Viola och Helen vore döda, men de i sin tur skulle ha barn, två var. Då får de här fyra då, som det blir då, dela på 300 000, teoretiskt. Så man spårar alltid neråt så långt man kan. Tills man hittar de som ska ha det om man inte har testamenterat sina egendomar. Vi pratar om de här olika arvsklasserna. Det har ni på en annan genomgång som jag tagit om familjerätt. De här olika. Någon fråga på den? Nej. Nu kommer vi till det mastodontuppgift nu. Nu ska
ska vi se. Vill att jag ska se också? Nej, vi tar den här mastodontuppgiften. Så här ser en bouppteckning ut. Och nu har jag inga krav på att ni ska göra en bouppteckning, utan bara resonera. De som har gjort det, ja men jättebra, de har inte plus i kanten liksom. Men det är inget krav heller som jag har. Utan det är ganska svårt att göra. Det är ganska mycket formell text och alltså formell svenska på olika sätt. Det vi ska titta på den här bouppteckningen, det är inte alltså parterna som sådana. För det är ju en vanlig sak att skriva om parterna, ungefär som man skriver ett avtal, va. Så skriver man vad det är för någonting det här bouppteckningen gäller. Då skriver man alla parter som är med här. Ni ser det då. Det är Stina, sonen Thomas, sonen Claes, dottern. De har varit närvarande, jada, jada, jada. Så det här är all formalia först då. Men vi ska titta på själva uppdelningen som ser ut på följande sätt. När man gör en bouppteckning så tar man och tittar på, precis som man gör en bodelning. En bouppteckning kan man göra även när man ska skiljas, man gör en bodelning. Men man gör ju alltid en bouppteckning när någon dör för att ta reda på hur mycket finns det i boet. Och finns det något testamente kvar? Är det någon som känner till något testamente som är inlåst i något kassaskåp, bevittnat av någon, bevittnat av några? Finns det någon liksom en önskan, ett testamente, på engelska heter det will, va? Någons önskan. Och så tittar man på vad finns det egentligen för värden i boet. Och då kan man, om man inte kommer överens, då kan man ha en professionell bouppteckningsman som gör en helt objektiv bouppteckning och inte partisk på något sätt. Men man kan också använda någon som man litar på som gör det inom familjen, i en av dödsbodelägarna så att säga. En av barnen som ska dela på arvet. Men det kan bli väldigt småaktigt och väldigt jobbigt att ha någon som är i familjen som får ansvaret, typ storebror kanske i brödraskap eller systerskap, ska göra bouppteckningen. Det kan ju bli väldiga konflikter. Har man en objektiv bouppteckningsförrättare som man anlitar för det här, då kan man hindra konflikter. Men nu ska vi titta på bouppteckningen. Då brukar man alltid först prata om vad finns det för tillgångar. Alltså vad har man i reda tillgångar, både prylar och pengar och så vidare, va? Ni gjorde ju budgetar och likviditetsbudget är ju alla pengar, alltså vad har man för någonting? Man kan även ha prylar då. Och då tittar vi då, då tar man och listar upp allt som man hade här. Och tillgångarna här, det var att man hade en fastighet på Kornet, 215 000 kronor. Man tar alltid och listar alla tillgångar först. Och sen tar man alla skulder sen, även fast skulderna hör ihop med tillgångarna. Man vill se först de objektiva tillgångarna innan man justerar utifrån skulder. Så först så och det har vi inte gått igenom, men det, i bokföringen kommer vi gå igenom det sen när det gäller balansräkning. Det ser ut på samma sätt. Man tar tillgångar och skulder då. Inte för att förvirra med en balansräkning, men det ser ut ungefär likadant. Först så har man en fastighet. Man tar och vad den är värderad till. Sen så tar man upp då att han hade till exempel kapital, pengar på banken med räntan och fått på de pengarna på banken. Eller hon då, Stina här. Hade en frimärkssamling med ett värde då. Man värderar frimärkssamlingen ungefär som man värderar på en auktion. Det finns ju professionella värderare som värderar sådana frimärkssamlingar. Det kan vara hockeybilder också. Jag har ju sparat ett rookie card, Peter Forsberg rookie card. Jag menar om 40 år, det var värt någonting. Kanske, hoppningsvis. Det är inte märkt eller någonting. Det är sparat och det är liksom inkapslat. Men då måste de värdera vad är värdet på det här marknadsvärdet. Frimärkssamling är också ett marknadsvärde. Man värderar personbil enligt en värdering. Och husgiråd hade de också där, möbler och sånt. Kontanter och beräknad skatteåterbäring. Så att det här är vad Stina hade i värde innan man justerar för Stinas skulder. Och då hade hon ju en skuld på 47 000 på den här fastigheten. Hon hade också en upplupen ränta. En ränta som hon skulle betala på den här skulden på samma fastighet. Hon hade också en beräknad kvarstående skatt. Eller nej, hon hade en skuld till IKEA då för några möbler. Hon hade skatteskulder som hon skulle betala, 2 700. Begravningskostnader tar man ju från dödsboet. Det här är klurigt.
Eller det här är olika saker som det kan bli konflikt om. Och då kan det faktiskt vara så att ifall man inte, man måste ju i ett testamente, förlåt att jag skrattar, men man har varit med om saker själv. Man måste ju i ett testamente skriva om vad man vill ha för begravning. För annars är risken då att vissa kan vara jättesnåla och hemska människor som säger att nej, vi tar minimumnivå på begravning, kistan och så vidare. Det finns alltså vissa människor som säger, som bara, det spelar ingen roll, ta en träkista ungefär. Vanlig träkista och så. Och så måste man respektera viljan om det kostar pengar för kremering och sådana saker. Så det är viktigt att i testamentet man beskriver hur man vill ha sin begravning. Och det tas utifrån de tillgångarna som finns. Man kan ju teoretiskt skriva om en begravning som är superöverdådig och flödig bara för att man inte vill att någon ska ärva någonting. Då måste man respektera den begravningsviljan och göra det. Alltså resa upp en gigantisk gravsten och stå och säga världens bästa person ligger här och eftervärlden ska veta att det var det här som var min högsta önskan och så vidare. Så då måste man respektera den begravningen, för det blir oavsett vilken kyrkoförsamling man är och vad man vill då, kremerad eller vigdjord eller vad man vill då. Men i alla fall, begravningskostnaden tas alltid från dödsboet. Så att man kan ju göra så att dödsboet blir totalt bankrutt genom en överdådig begravning. Det är inte så vanligt, va, men det händer. För det finns de som också gör så här att det blir typ en minimumbegravning för att man vill ha ut så mycket pengar som möjligt, vilket är väldigt hemskt och oetiskt. Okej. Så det här är då skuldsättningen, 72 000. Så att sammandraget, då tar man tillgångar minus skuldsättning. Då är boets behållning, alltså vad boet är värt, det man ska dela på i arv. 366 000, 46 kronor då. Det är boet. Okej. Okay. Det är en bouppteckning, det är A då. Då har vi gjort en bouppteckning. Och ni ser här att bouppteckningen här. Jag försäkrar under edlig förpliktelse att mina uppgifter till bouppteckningen är riktiga och att jag inte utlämnar dem med vilja vedskap. Thomas Karlsson då, som har gjort bouppteckningen. Och tillgångarna bästa förstånd värderar, intygar oss olika värderare här. Och övriga underskrifter vid själva förrättningen då. Så man måste skriva under att man var på plats vid förrättningen. Alltså barn, de som är delägare i boet. Då tittar vi på B då. Då står det faktiskt så här. I beskrivningen så står det följande: Stinas barn är sonen Thomas och sonen Claes och dottern Ann-Karin Hillerström. Så hon har tre barn som hon efterlämnar sig. Först var hon ju, hon skildes också, så att vi behöver inte ta hänsyn till den här Bertil Karlsson, för hon har redan fått från Bertil sin del då, Stina. Men hon hade tre barn. Och då står det så här: Stina har testamenterat allt förutom sönernas laglotter till dottern Anna-Karin. Anledningen till testamentet är att dottern är fysiskt handikappad efter en trafikolycka. Testamentet är daterat den 5 februari 1994 av bevittnade lagordning, så det har gått rätt till. Så att om man inte hade testamenterat så hade det blivit delning på alltihop. Men man kan alltså nu, och det här är ny information till er som jag inte har pratat med innan, hälften av boet kan man då inte testamentera bort. För det är då laglottsdelen som alla barna har. Så hälften av boet är 183 000 23 kronor. Men testamentet, hon kan alltså testamentera bort till en av barna. Hon gör ju det för att hon är handikappad här och vill ge henne extra stöd och stöttning. Vilket innebär att Thomas Karlssons laglott, det är ju en tredjedel genom den här, vad heter det, halva arvslotten. Claes Karlssons laglott är en tredjedel av halva arvslotten. Och Anna-Karin har en tredjedel av halva arvslotten plus sin testamentslott. Så hon får så där mycket. Så det är möjligt. Så vill man missgynna sina barn kan man göra det. Men man kan aldrig... Minimum är alltså halva arvslotten, halva boet måste gå till barna. Eller då den som är berättigade arvet enligt de här arvsklasserna. Men resten kan man göra som man vill med. Och därför jag ville vänta med det här tills jag kunde förklara det genom den här uppgiften. Så.
Då ska vi se C då. Ja, C ska vi göra nästa gång faktiskt. Den är rätt stor den. Arvsskifte. Så att det här är om, ja men bodelning och arv.